här låter det i radio om man befinner sig i Vagnhärad i Sörmland. Perfekt över verandan eller uteplatsen. En suverän gardering för att kunna vara ute när man vet vad svenskt sommarväder kan ställa till med. Hos oss hittar du just nu takplast med 10 års garanti till specialpriser. Bredden är 1285 mm och längden är 3,5 och 4 meter. Just nu prissänkta från 390 till 289 kronor för 3 meters längder. 3,5 meters längder tar du hem för 337 kronor. Ja, det kanske räcker om vi tar bort Radio Nova, nämligen närradiostationen i Vagnhärad i Sörmland där. Renodlad radioreklam, lite taffligt genomförd kanske man får säga. För så där väldigt säkert att det var regnljud vi hörde kan vi väl inte vara. Men sen drygt en månad tillbaka så är det så att man helt frankt struntar i närradiolagen och börjat tjäna pengar på reklam på den här närradiostationen. Närradionämnden ingriper givetvis då. Närradionämnden, det är den statliga kontrollmyndighet som finns för det här ändamålet. Den slog till och redan efter de första sändningarna så drog man in tillståndet att sända. Det är den åtgärd som man kan vidta. Men Radio Nova, de bryr sig inte om det här. 12 medlemsföreningar har de. De struntade i förbudet. Röda Korsets ungdomsförbund sände de första reklaminslagen. Moderaterna sände reklam redan dagen efter att deras tillstånd blivit indraget. Trosa idrottsförening tar över när deras sändningsmånad är slut. Och inte heller Trosa Vagnhärads finska förening tänker bry sig om det här reklamförbudet. Trots att det alltså är ett förbud i lag. Och nästa steg för närradionämnden, ja, det är helt enkelt att skicka polisen på Radio Nova och därmed polisen på Claes Nyberg. Ja, vi får väl se. Nu är det så här att varför vi gör det här, det är ju naturligtvis för att provocera. Vi hävdar att förbudet i närradiolagen mot reklam i sig är rättsstridigt och strider mot svensk övergripande lagstiftning. Sveriges konstitution. Om det står i lagen att man inte ska ha reklam i radio, då står det ju där. Då kan man väl inte säga att det inte står i lagen? Det står helt klart i lagen. Ja. Och vi bryter mot... Kan ni inte läsa dem? Jo, visst. Vi bryter mot reklamförbudet i närradiolagen, men vi gör det med stöd av övergripande svensk lagstiftning och vår svenska konstitution som inte förbjuder det här. Och ja, nu får du nog förklara hur du i så fall menar. Ja, jag kan ju återknyta till den diskussion som var tidigare här ikväll när det gäller flygplanskaparna där då Sten Heckscher med bestämdhet hänvisade då till Sveriges åtaganden när det gäller internationella konventioner. Och går man då till internationella konventioner som i vårt fall Europakonventionen eller FNs konvention om de mänskliga fri- och rättigheterna så är det helt i sin ordning att man sänder reklam. Begreppet commercial speech inryms i yttrandefrihetsbegreppet. Det betyder alltså att du tycker att den svenska lagen helt enkelt är dålig och olaglig med internationella mått? Alltså. Ja, den lagstiftning på närradiolagens nivå, den är dålig. Däremot är inte den övergripande lagstiftningen dålig. Utan radiolagen har inget reklamförbud. Vår svenska konstitution, regeringsformen, stipulerar att vi har yttrandefrihet. Och där säger regeringens egen utredare Pennlöv att också radioreklam inräknas i yttrandefrihet och informationsfrihet. Ja, men är det så viktigt det här som vi hörde nu? Det är alltså, om man lyssnar på en radiosändning hos er så är det nästan bara musik och reklam. Det är ju inte precis vad närradion var tänkt för, att vara föreningarnas förlängda arm, att komma med budskap. Vad förlänger den för någonting? Den förlänger att man ska köpa något tält? Eller vad? Nej, den skaffar framförallt intäkter till stationen som gör att vi kan anställa fler människor. Och därmed som ska sända ännu mer reklam? Nej, men göra en bättre radio. Vi har som mål att under hösten anställa 3-4 journalister. Och det kostar 1,2 miljoner kronor. Och det måste vi kunna betala. Är målet att göra radio, är inte målet att få en bättre förening, att bli en bra förening? Att Röda Korsets ungdom till exempel, där kan bli en bra ungdomsförening? Jo, men det får man på det här sättet genom att Röda Korset, tack vare Radio Nova, kan nå ut till, enligt Sveriges Radios pubundersökning, 45% av det område vi täcker. Med reklam för solstolar och köttfärs? Nej, men vänta, jag var inte riktigt klar.
Röda Korset kan gå ut med egna budskap och gör det naturligtvis tillsammans med alla de andra föreningarna. Tack vare att vi gör radio på radiomediets egna villkor. Vi har alltså lämnat stadiet där närradion traditionellt har befunnit sig under väldigt lång tid. Som man lite elakt kan likna med att en grupp analfabeter får för sig att ge ut en tidning. Och så blir man förbluffad över att ingen läser tidningen. Vi har istället då valt att utgå ifrån mediets egen lag så att säga va? Och göra radio på radions eget sätt. Och det här är då naturligtvis någonting som bryter mot det traditionella närradiotänkandet där man sa så här att det här ska vara amatörernas lekstuga. Och visst, det kan det ju vara, va? Men då får man ju inte bli förvånad sen att ingen lyssnar, eller mycket få. Alldeles nyss här så kommer en djup suck ifrån Alexander Christopoulos som var med och fattade beslut, misstänker jag, i riksdagen om närradion på den tiden när beslutet togs. Du sitter i varje fall i kulturutskottet där ni har bedömt allt det här. Men innan vi går in på det så tror jag att vi ska säga fråga lite i principiell synpunkt. Ni går alltså medveten nu och bryter mot lagen. Hur skulle det se ut i Sveriges land? Varje en som inte gillade någon lag bara skulle bryta mot den. Alltså. Men Alexander, frågan är... Jag får fortsätta nu. Ja, visst. Ja. Jag menar, det finns ju demokratiska kanaler. Det finns ju säkert lagar som inte jag heller gillar. Men det finns ju alltså demokratiska kanaler och processer som har gått iväga i en demokratisk samhälle, så att säga. Ni alltså struntar i de här kanalerna och ni väljer eget väg. Alltså. Och jag misstänker mycket starkt. Jag misstänker mycket starkt att det är ju en reklamgipo från era sida, så att säga, för att kunna få publicitet kring den här alltså, reklamverksamheten ni bedriver. Det är inget annat. Man kan ju säga att det är ett sätt att profilera den svenska regeringens medieuppfattning också. Ja, den behöver kanske inte profileras så närmare, utan du talade tidigare om yttrandefriheten. Jag tycker att den nuvarande lagstiftningen är ju avsett att värna just om yttrandefriheten. Är den tillräcklig då? När nu då Claes här menar att det här strider egentligen mot övergripande inställning till yttrandefriheten och tar Europakonventioner och annat till hjälp, vad gör han för fel? Det han gör för fel, det är väl att alltså förutsättningen för yttrandefriheten, framförallt för rätten att kunna utöva den här friheten, eller förutsättningen att utöva den här friheten, det är att man garanterar mångfalden. Det vill säga att man garanterar också smågruppernas, små intressegruppernas möjligheter att kunna komma till uttryck. Att man har alltså kvalitetsprogram, ifrågasättande program, kritiskt granskade program. När han går in och gör program alltså, som är reklamfinansierade. Självklart är det på det viset att han väljer sådana här program som inte är stötande, som inte är ifrågasättande, som inte är kritiskt granskande, som inte är kontroversiella så att säga. Han söker alltså naturligtvis så breda publikgrupper som möjligt för att kunna liksom finansiera sin verksamhet med reklam. Du menar att det blir bara dåliga program på det sättet? Och det blir, alltså yttrandefriheten blir också alltså angreppet på det viset. Han är helt i händerna på de här finansiärerna alltså, som finansierar hans verksamhet. Även om det är köttfärs från Konsum som är vän här? Självklart. Jag menar, sänder han en reklam om köttfärs alltså och förknippade med en program som är frånstötande, så drar ju Konsum sin reklam nästa gång. Köttfärsen smakar illa. Det är ju alltså helt i händerna. Alltså, den här pratet om yttrandefriheten, det är ju precis tvärtom. Ja, det får vi in. Ja, men det här kan man prata länge om. Men låt oss säga så här att den svenska dagspressen, som du vet Alexander, befriades från politiskt inflytande för 150 år sedan genom tidningen Aftonbladets kamp. Det vi gör nu är exakt samma sak, nämligen att slänga ut sådana människor som du och andra ur det här. Radio ska precis som tidningarna och tv bedrivas på publicistiska, journalistiska principer och inte som idag i Sverige, där vi är fruktansvärt ensamma, inte bara i Norden utan snart i hela Europa, att ha politiskt censurerad och kontrollerad radio. Vad du säger nu, det är han säger att här sitter alltså 90-talets Lars Johan Hierta. Det sa jag inte. Jag drog en annan parallell, nämligen att tidningarna har mycket väl
kunnat klarat av reklamfinansieringen under 150 år och hållit rågången mellan redaktionellt material och vad en annonsavdelning presterar. Det kan man göra med radio också och det kan man också göra med TV. Mm. Det du säger, alltså, det är för det första att politikerna styr idag alltså Sveriges Radios verksamhet. För det andra var ju som du så skulle vara väldigt försiktig att kunna uttala mig för de är tusentals journalisterna. Och indirekt påstå att de är någon slags mehe alltså, som styrs av politikerna. Vad du som sa, inte jag. Ja, men det är det du menar det. Alltså. Nej. Och från den riktiga självständigheten skulle uppnås om de inte hade alltså någon slags licensfinansierat beroendeförhållande. Alltså. Jag tycker inte om när du lägger ord som i min mun som man inte har sagt. Ja, men jag har rätt att tolka det du säger. Alltså. Det är det du säger egentligen. Ja. Får jag säga då vad jag vill? Om jag får fortsätta nu lite grann. Det finns en aspekt till. Alltså, självklart är det ju på det viset att Sveriges Radios beroendeförhållande kommer inte att minska om det blir reklamfinansierat. Kommer att bli ännu större. Och naturligtvis av krafter som är helt kommersiella som inte tar hänsyn till samhällsekonomiska aspekter eller andra. Men den andra aspekten, det är med reklam överhuvudtaget, det är som finansieringsformen är ju helt förkastlig. Mm. Det som du mycket väl känner till och inte vill tala om, du glömmer alltså lämpligt att tala om, det är att reklamfinansierat radio- och tv-verksamhet kostar för konsumenterna 5-6 gånger mer än om samma pengar skulle gå genom statskassan. Mm-hmm. Skattevägen eller på annat sätt. Du menar att det gäller även för närradion, den här lilla stationen som gäller socialistisk bidragsradio, är det det du vill ha? Det kostar mer därför att reklampengarna ska betalas naturligtvis. Det läggs på våran. Om det är vårans lopp så att säga med procentuella påslag i mellanhänder plus 25% moms så blir alltså kostnaderna 5-6 gånger mer än vad skulle kosta att bedriva alltså Sveriges Radios verksamhet. Men Alexander, direkt skattefinansierat. Och det här med socialism, det går inte med saken. Nej, tycker du att vi inte ska ha annonser i våra tidningar? I ja, du tar upp annonserna i våra tidningar. Jag skulle vilja säga att just annonserna i tidningarna har varit en av de här orsakerna till monopolbildning inom pressen idag. Som samhället försöker motarbeta genom pressstöd. Vad har du de tankarna när det gäller radio och tv? För att garantera mångfalden, att garantera yttrandefriheten och göra det möjligt också för små tidningar. Vad har du den tanken när det gäller etermedierna? Mångfalden, får höra. Där ska det vara mångfald, tycker du? Jo, självklart. Det är ju mångfald där man vill slå vakt om. Men vad är din modell då? Om man inte ska finansiera på det här sättet som Claes Nydahl vill, hur ska vi då klara det här med mångfald och närradio? Det finns en grundläggande princip vad gäller de kulturpolitiska målen som riksdagen har beslutat om. Och de säger så här, kulturens målsättning det är, alltså, det är att värna om yttrandefriheten och skapa förutsättningar för att denna frihet ska komma till uttryck. Förutsättningen för det är att media, Sveriges Radio, som är den i särklass största kulturproducenten i samhället, ska vara självständigt, finansiellt, ekonomiskt självständigt. Mm. Och så som det fungerar idag, alltså finansieras genom licensmedel. Vi kan tänka oss fortsatt finansiering med licensmedel och en skattefinansiering. Men får jag fråga dig då, om du säger Sveriges Radio? Alltså Sveriges Radios beroendeförhållande gentemot staten regleras bara genom avtal, så att säga. Va? Sen politikerna har ingen som helst inflytande om innehållet i sändningen. Men Alexander, får man reklam så är man helt i händerna alltså på de finansgrupper eller de kommersiella krafter som ska finansiera verksamheten genom reklam. Men du sitter ju, ett ögonblick bara, så får vi fråga Alexander här. Du sitter ju i kulturutskottet som har granskat det här. Du har inte sagt någonting om City 103, en radiostation i Göteborg, SAF Radio i Stockholm, en annan närradiostation som varje dag bedriver en ideologisk reklam kan man ju säga. Det här är produktreklam och det är förbjudet. Men en ideologisk reklam som pågår i närradion varje dag och som faktiskt har tagit över kan man säga lyssnarna ifrån Sveriges Radiokoncernens lyssning från lokalradion. I Göteborg nästan lika stora som lokalradion och det håller på att hända samma sak i Stockholm. Du menar SAFs sändningar, ja, det var så. Ja. Självklart är det ju negativt att på grund av deras resurser ska kunna alltså föra ut sin propaganda i större utsträckning än andra organisationer eller folkrörelser gör. Men saken blir inte bättre alltså om man har reklam i TV, ja, men tror du att det är gratis det här, Alexander?
Tror att vi snyter pengar ur näsan för att få det här att fungera? Eller hur har du tänkt det egentligen? Ska det gå på statsbidrag? Menar du att reklamen är gratis? Alltså? Nej, men att bedriva en radiostation, tror du att det är gratis? Menar du att finansiera en radiostation alltså genom reklam är gratis? Är det så du menar? Där är de två skärningspunkterna. Reklam kostar lika mycket pengar att ha och bedriva radio. Ännu mer, säger Alexander. Med reklam kan vi klara radiosändningar, säger Claes Nydahl. Den här debatten slutar inte här, vad jag kan förstå. Tack för att ni kom hit. Tack.